fylla gas tills den kommer upp brukar lösa på 0,7 pascal och stänger i cirka 5. Vi får se. Metan stiger där. Vi kör tills det löser ut under trasan. Den är ut på 067. Och stänger vi 05. Överdon. Ombyggnad dämpdon. I dämpdonet bytte vi kolvstång, kolv, o-ringar och stöd. Ja, det här är sista bilden jag ska lägga till. Jag gjorde en sån här också. Mm. Det är det man tar. Jag har inte gjort en ljud till annars, men det kommer. Vi till ny frånspole, en extra frånspole. Där. Tagit alla mått. Provat till och frånspola. Sen har vi då bytt ut en axel till manöverdonet. Nu har satt dit en förstärkning som ser ut något liknande den här. Det är den gamla typen det här. Med tillhörande fjäder och skruv. Spärrar och länkar och smort hela manöverdonet. En specialtång som man testar på eller spolarna. Med de här två plåtarna som ligger på 0,5 och 0,8 mm. Sen har vi huvudfrånslagsspärr. Fasat ner i kanterna här och monterat dit den. Och sist. Ja, men jag tar den här då. Thank you.